Välkomna tillbaka då. Alldeles strax så alltså Ebba Busch Thor som håller presskonferens i Almedalen och i det stora tältet. Men nu så ska vi prata med Gudrun Schyman från Feministiskt initiativ. Gudrun, jag frågade om du fortfarande hade gott mod. Det har gått några dagar nu i Almedalen. Ja. Du har ett fullt späckat schema. Ja, hela tiden. Jag är ju här för att jobba, så det är bra det. Det är bra det. Ja. Du sa precis, du var väldigt glad. Nya opinionssiffror. Ja, vi går uppåt i alla opinionsmätningar. Mm. Och vi har gjort det nu under under flera månaders tid faktiskt. Vad är receptet? Receptet är att vi är uthålliga. Mm. Att vi är envisa, att vi är entusiastiska, att vi håller fast vid en politik som baserar sig på respekt för mänskliga rättigheter. Miljöpartiet har ju haft en mycket djup kris under våren med ministeravgångar och parti- eller språkrörsbyte och så vidare. Hur tror du att den här krisen har gynnat er? Jag tror att vi har sett lite grann utav det, men jag tror att våra uppgångar beror mer än så länge på att vi har väldigt aktiva medlemmar och ledamöter ute i många kommuner. Vi har ju representation i 13 kommuner. Visby är ju ett ställe där vi har. Och det hörs och det syns. Och det är människor som kommer in med stor entusiasm, med nya kunskaper som vitaliserar den politiska debatten. Och vi har också varit väldigt synliga i de aktivistiska områden som har varit omkring flyktingmottagande, omkring romers rättigheter och så vidare. Så att det här har ju lagt en grund som sen också då fylls på med det faktum att Miljöpartiet håller på att upplösas inifrån, kan man väl säga. Och det kommer vi nog att se mer av i ytterligare ökningar för oss. Men måste ändå säga att det är smått otroligt ändå att ni nästan når upp till 3% i flera mätningar, och trots att ni lever i nästan ändå total mediaskugga. Ja, visst är det. Ja. Ja, då kan du tänka dig hur det skulle se ut om det skulle vara så här som det är i Almedalen varje dag. Mm. Att jag står på ett par scener varje dag och har möten i offentligheten och det livestreamas och det skrivs och så. Om vi hade samma plats som riksdagspartierna hade så skulle vi vara väldigt 15%. Ja, något. Ja, vi behöver inte sätta någon övre gräns. Du var inne på dig själv, ni representerade här i Visby, ni också representerade alltså då 12 andra kommuner. Om man då tittar på vilket inflytande ni har i de här kommunerna, hur syns det? Har du några konkreta exempel på där Feministiskt initiativspolitik faktiskt har gjort skillnad? Ja, alltså jag tycker Gotland är ett bra exempel. Ja, för att här har ju de här kunskaperna om diskrimineringar och vilken effekt respekt för mänskliga rättigheter ska få på vardagspolitiken slagit igenom. Bland annat i diskussionen om romers rättigheter till tak över huvudet och barnen ska få gå i skolan och så. Det är ingen konflikt här längre på ön. Mm. Och det har skötts otroligt bra. Och i många kommuner där vi finns representerade så har den här frågan behandlats på ett respektfullt sätt. Göteborg är ett annat ställe, Lund är ytterligare ett ställe. Vi har ju också varit med och skiftat majoriteter i Stockholm till exempel. Och där var det ju borgerligt styre tidigare och nu är det röd, grön, rosa får man ju säga. Och där har vi också fått igenom ett särskilt mänskliga rättighetsråd som är som en ny rotel. Där de här frågorna behandlas. Och vi driver väldigt hårt att de här frågorna ska komma in i skolan till exempel med normkritik, med diskussioner om mänskliga rättigheter och diskriminering. Sen är vi ju i de kommunerna där vi har kommit in också arbetsgivare. Och då har vi ju hela situationen med de diskriminerande lönerna där kvinnor är i majoritet, rätten till heltid, inte har delade turer och så. Så att det är ju i vardagen som jämställdheten och friheten från diskriminering ska formas. Och det ligger i väldigt hög grad på kommunerna. Och det är därför vi gör stor skillnad när vi kommer in där. Mm. Om ni fick frågan, skulle du säga ja och ni i partiet och ingå i en rödgrön regering? Ja, vi diskuterar inte i termer av regeringsmedverkan, utan jag tror ju då, eller vår inställning är ju att den här väldiga cementerande blockpolitiken är inte bra. Utan vi måste kunna
låta människor få ta ställning till politiska förslag som inte redan är söndermanglade i kompromisser, utan vi måste kunna få använda demokratins verktyg som det var tänkt, nämligen att rösta på det vi vill se ska prägla samhällsutvecklingen. Vi måste tillåta visioner i politiken, och vi måste tillåta att vi visar att vi har olika syn, och sen får ett valresultat avgöra. För två veckor sedan, är det ganska precis idag tror jag, va, så röstade riksdagen igenom nya asyllagar. Och det här gör ju då att det är Europa. Vi har några av Europas hårdaste asyllagar. Vi har också gränskontroller. Vi bygger murar runt om Sverige för att människor inte ska ta sig in hit. Hur nöjd är du med det här? Nej, jag tycker det är otroligt dramatiskt dystert, måste jag säga. Och det är, jag ska säga helt ärligt att under det ganska nu rätt långa politiska liv som jag har hållit på med, så hade jag aldrig kunnat föreställa mig att Sveriges riksdag skulle fatta den här typen av beslut. Jag hade aldrig kunnat föreställa mig att så många politiska partier skulle backa från mänskliga rättigheter. Jag tycker det är katastrofläge. Och jag tycker att det är en skam hur hela den här frågan behandlas, inte minst på Europanivå. Men det här är en period som kommer att beskrivas i historieböckerna som den stora skammens tid. Och i Sverige så har den dessutom blivit lagstadgad. Jag tycker det är väldigt många som har anledning att skämmas. Vi vet ju alla vad som händer. Vi kan inte gå till historien och säga åh, vi visste ingenting. Vi vet precis vad som händer. Vi vet att fler människor kommer att dö i Medelhavet. Vi vet att många kvinnor som inte har egna ID-handlingar, som inte får återförenas, kommer att sätta sig i rangliga båtar med sina bebisar i hand. Vi vet att alla kommer inte fram. Vi vet att väldigt många barn kommer inte få träffa sina föräldrar på flera år. Vi vet att många älskande inte kommer att få träffa sin älskade. Det är en katastrof om vi ska säga att vi har humanism och respekt för mänskliga rättigheter som grogrund. Det går inte att förklara bort. Men om vi då går till den här dramatiska hösten som var, där vi alltså såg människor som då hade tagit sig över Medelhavet och andra landsvägar in i Europa, en lång, lång flyktväg, och så kommer de hit. Man har hört talas om det här fantastiska landet. Och här får de sova på madrasser i vinter, i kyla. För vi klarar inte av det. Skulle vi bara fortsätta i några månader? Alltså jag håller inte med om det du säger, att vi klarar inte av det. Vi klarade av det tack vare alla fantastiska volontärer som stod på perronger, som stod i hamnar, som upplevde sina hem, som såg till att det fanns tak över huvudet. Det är ett enormt volontärt arbete. Men vänta, som förlåt, satte igång. När du säger att alla hade tak över huvudet, det stämmer ju inte. Missade du bilderna på när de såg på parkeringsplatser utan tak över huvudet? Nej, det fanns ju vissa dygn som det inte gick att ordna allting. Men det är människor som har flytt från krig, från ständiga terrorattacker. Så du menar att en natt i kylan, det spelar inte så stor roll? Jag tror att i alternativet att få stanna, så tror jag att det hade de flesta överlevt att göra. Men jag tycker att det vi kan ju bättre, eller hur? Alltså det fanns ju en försening i hela det etablerade samhällets reaktion. Det var ju inte så att det var migrationsmyndigheten eller någon annan myndighet som stod på perrongen och som stod i hamnarna, utan det var ju enskilda, det var volontärer som förstod att det här går inte. Nu måste vi finnas här när människor kommer. Vi måste ta emot så gott vi kan. Och det var det som bar upp det hela. Men när de sen fick höra utav statsministern att de inte hade åstadkommit ett värdigt mottagande, det var som att spotta dem i ansiktet och säga att det här klarar inte ni av. Jag hade velat ha en politisk ledning för det här landet som sa, det här klarar vi. Vi hjälps åt. Nu behöver vi göra följande. Mer pengar till kommunerna, och det ska vara snabbt. Volontärsorganisationerna behöver stöd och samordning. Kommunerna måste ha mycket mera resurser. Vi behöver se över lokaliteterna och så vidare och så vidare. Sätta folk i samband med varandra och se till att de har resurser. Och sen får man ju anställa fler på migrationsmyndigheten. Vi får förstärka på socialtjänsten. Allt det där ska göras. Men vi klarar av det. Ja, det är ju det som regeringen säger att de inte gör. Nej. Och då tänker jag att de har dålig kontakt med verkligheten, tycker jag. Jag reser runt väldigt mycket. Jag har varit runt nu på turnéer hela tiden. Och jag tittar överallt och säger, ja, så säger ni det att det är fullt här? Det är inte fullt i det här landet. Och det finns väldigt många människor som vill och kan göra väldigt mycket mer.
Så ser det ju ut, och det är ju människor som i kärlekshandlingar har fått insikter om hur andra människor fungerar och som också har fått ett innehåll i sina liv på ett helt annat sätt än tidigare. Nu valde ju regeringen att inte bara dra i handbromsen, utan man backade och sprang iväg från 10 000 människor in till Sverige, och just nu så är det ju bara 400-500 som får komma hit, samtidigt som 65 miljoner människor är på flykt. Vad ska man hända nu då? För nu har man ju då tagit de här nya asyllagarna. Sverigedemokraterna och Moderaterna, de vill ju se ett permanent, att de här lagarna omförhandlas lite, men att de blir permanenta. Hur ser du på framtiden? Det gäller att göra det här till en parentes. Och det gäller att göra parentestecknet så tätt in på verkligheten som möjligt. Det står i lagen att den ska gälla i högst 3 år. Mm. Och då får vi se till att det där högst i princip redan är uppnått. Vi får se till att avskaffa lagen så fort som möjligt. Det är den strategi som vi måste ha. Vi måste också få en ordentlig diskussion om flyktinglagstiftningen och flyktingkonventionen, som ju många är på nu och vill ändra på, och till ett försvar för asylrätten. Och den debatten måste komma upp på de politiska dagordningarna. Men framförallt så måste vi i det här landet opinionsbilda för att vi ska få ett så stort opinionstryck som möjligt för att inte låta lagen verka i 3 år. Det kommer att bli en stor fråga i valrörelsen. Den ska ju verka till 2019. Vi får ju se till att sätta stopp för lagstiftningen senast i valet 2018. Alltid när man intervjuar dig så har du alltid en skara av trogna fans med dig. Jag misstänker att det är så nu också, som står i det här regnet här nu. Härligt. Vi har ju också att du åker land och rike runt för att gå på homepartyn och arrangera och så vidare. Hur viktigt är det där att du har det här stödet? Ja, det är ju jätteviktigt. Men hur farligt är det då? Ger näring åt det vi gör. Mm. Men hur farligt är det att du symboliserar så mycket med Feministiskt initiativ? Hur menar du farligt? Nej, men jag tänker alltså att det är du som bär partiet, så att säga. Ja, men du vet att det där minskar. Min roll minskar i takt med att Feministiskt initiativ ökar. Mm. Jag bär inte ensam den rollen. Här har vi Elin Båt på Gotland. Vi har Sissela Norling Blanco i Stadshuset i Stockholm. Vi har Stina Svensson som är gruppledare i Göteborg och så vidare. Och det är människor som blir välkända. Så att min betydelse minskar i takt med att stödet ökar för Feministiskt initiativ. Och det är jag väldigt nöjd med, att det är på det sättet. Gudrun, den svenska eritreanska journalisten David Isaak har ju nu suttit fängslad i Eritrea i ofattbara 5400 dagar. Fortfarande utan rättegång. Vad ska du göra för David Isaak? Jag tror att det är oerhört viktigt att vi håller uppe engagemanget, opinionsbildningen, att vi aldrig tystnar i den frågan. Jag har personligen inget annat uttryck för den vrede som jag känner inför sakernas tillstånd än att ge allt mitt stöd till den opinionsbildning som pågår. Jag hoppas att regeringen gör vad som är möjligt. Jag tror att de gör vad som är möjligt. Och jag hoppas naturligtvis att det kommer till en lösning. Okej. Gudrun Schyman, tusen tack för att du kom hit. Tack.